Hej allesammans och välkommen till det 4:e avsnittet i serien Hur du spelar Dungeons & Dragons. I tidigare videor har vi lärt oss att övervinna utmaningar och att strida. Den här gången kommer vi lära oss hur du äventyrar och överlever den miljö du spelar i. Trots namnet kanske du inte spelar i en grotta eller en fängelsehåla. Spelmiljön är vad spelledaren beskriver för dig. Du kanske äventyrar i en tät skog, bland prunkande kullar eller på ett berg, men för att ta dig från punkt A till punkt B så finns det regler för hur du färdas i D&D. Låt oss säga att ditt sällskap vill ta sig till närmsta stad för att köpa saker. Det finns 3 tempon ni kan färdas: snabbt, normalt och långsamt. Vid normalt tempo kan du gå 38,5 km på en vanlig 8 timmars resdag. Att resa långsamt innebär att ni kan färdas 29 km per dag. Ni kan även färdas diskret och överraska eller smyga förbi eventuella varelser ni träffar då. Att färdas snabbt innebär att ni färdas 48 km per dag, men då får ni -5 till eran passiva perception, vilket gör det svårare för er att upptäcka faror såsom monster och fällor. Vandringstakten som nämns förutsätter att ni färdas i en ganska enkel terräng, till exempel öppna fält eller på en väg. När ni färdas i svår terräng, såsom tät skog, halveras hastigheten. Det finns fler saker som kan påverka hur du och andra färdas. När synintryck försämras, till exempel vid luftig dimma, måttligt med buskage eller svagt ljus, som vid gryning eller skymning, har ni nackdelar på perceptionsfärdighetskontroller som beror på syn. När din syn försämras ytterligare, till exempel tät dimma, mycket lövverk eller komplett mörker, är du i princip blind. Då attackerar du med nackdel och fiender som inte påverkas på samma sätt som dig har fördel när de attackerar din karaktär. Samt, du kommer att misslyckas med alla färdighetskontroller som kräver syn. Vissa folkslag, till exempel alver, dvärgar och gnomer, har mörkerseende. Detta låter dem se i mörker som om det vore dunkel belysning, men då kan de bara se i gråskala. Slumpmässiga möten fungerar olika beroende på hur kampanjen är uppbyggd. I vissa äventyrsmoduler kastar spelarna en D20 och du kan möta varelser när du överstiger en viss siffra. Andra moduler låter spelledaren kasta flera olika tärningar vid olika tillfällen. Hur det fungerar är inte hugget i sten. En del spelledare gillar inte slumpmässiga möten och använder dem inte ens. Så fråga din spelledare om du vill veta hur han eller hon tänker kring begreppet. Slumpade möten betyder inte nödvändigtvis möten med monster eller fiender. Ibland kan det bara vara någon ni träffar på vägen. Men det kan också innebära en fälla, ett magiskt fenomen eller andra faror. Om du faller tar du en D6 i skada för var 10:e fot du faller. Den högsta skadan du kan få om du faller är dock 20 D6-or. Utan luft kan du hålla andan i lika många minuter som 1 plus din uthållighetsmodifierare. Efter den tiden kan du överleva lika många rundor som är lika med din konstitutionsmodifierare innan din hälsa tar stryk och du börjar dö. Men bortsett från livshotande situationer finns det mer grundläggande saker att hålla reda på, till exempel mat och vatten. Enligt spelets regler behöver din karaktär 0,45 kilo mat eller en ranson per dag för att fungera. Du kan klara dig utan mat en dag plus vad din konstitutionsmodifierare visar innan du börjar få en utmattningsnivå vid slutet av varje dag. En normal dags ätande återställer räknade dagar utan mat till 0. Du behöver 4 liter vatten per dag, eller det dubbla om det är varmt väder. Om du dricker bara hälften av ditt behov måste du klara ett konstitutionsräddningskast med DC 15 eller få en utmattningspoäng. Får du i dig ännu mindre vatten tilldelas du automatiskt en utmattningspoäng. Om du har en utmattningspoäng sedan tidigare kommer din utmattningspoäng stiga med en extra poäng varje gång du tilldelas utmattningspoäng. Det kanske inte låter så farligt, men utmattning påverkar din karaktär rejält i spelet. Vid en utmattningspoäng har du nackdel på alla färdighetskontroller. Vid nivå 2 halveras din snabbhet. Om det är vid nivå 3 har du nackdel på alla strids- och räddningskast. Vid nivå 4 halveras din maximala hälsopoäng. När du når nivå 5 blir din snabbhet lika med 0 och vid 6:e utmattningsnivån dör din karaktär. Att bli av med utmattning är inte så lätt heller. Du behöver genomföra en lång vila med mat och vatten för att bli av med en utmattningspoäng.
Även avancerade trollformler som större återställning återställer bara en utmattningspoäng. Turligt nog kan du söka efter föda och vatten när du färdas vid långsamt eller normal vandringstakt. Under dagen kan du ta en kort vila. Kort vila varar minst 1 timme. Under den tiden kan du inte göra mer ansträngande saker än att äta, dricka, läsa eller se över sår. Du kan återhämta din hälsa genom att använda sparad reservenergi genom att du använder dina hälsotärningar. För att göra det kastar du din hälsotärning och lägger till en konstitutionsmodifierare vid varje kast för att återfå HP. Du kan under en kort vila använda så många hälsotärningskast du har samlade. Vid högre nivå har du fler hälsotärningar, men att återfå förbrukade hälsotärningar kan vara svårt. Du återfår hälften av dina hälsotärningar efter att du genomfört en lång vila. En lång vila varar 8 timmar. Under den tiden kan du inte utföra mer ansträngande aktiviteter än sova, äta eller speja upp till 2 timmar. Av den anledningen bör folk i ditt sällskap turas om att hålla vakt. Lång vila betyder inte nödvändigtvis sova. Även alver som mediterar istället för sover behöver vila totalt 8 timmar. De kan även fördriva resten av tiden de inte mediterar med lätta aktiviteter. När det här sällskapet når ett samhälle bestämmer de att gå igenom vad de ska köpa. De har inte mycket pengar var för sig, men de använder sina slantar gemensamt. De fick 200 guldmynt för att de precis klarat av sitt senaste uppdrag. Guldmynt är vanligast att handla med, men det finns även andra sorters mynt. 200 guld är värt 20 platinum, 400 elektrum, 2000 silver eller 20 000 kopparmynt. Elektromynt är lite ovanliga. De baseras på en verklig guld- och silverlegering. Jag vet inte vad dess värde är i verkligheten, men i D&D är de värt hälften så mycket som guld. Med tillräckligt mycket pengar kan du köpa det mesta. Rustningar, vapen, äventyrskit, redskap, sadlar, fordon, handelsvaror, mat, dryck, husrum och andra saker, till exempel tjänster. Innan sällskapet börjar köpa saker, låt oss titta på vilka utgifter de har baserat på deras livsstil. Uselt. Du behöver inte köpa något, men det är osannolikt att du vill att din karaktär ska leva på det här sättet. Det finns också andra livsstilar såsom smutsig, fattig, blygsam, bekvämt, välbärgat och aristokratiskt. Din livsstils utgifter innefattar dina måltider, drycker, husrum och andra dagliga utgifter. De erbjuder inte några mekaniska fördelar, men att leva flott kan kanske skapa möjligheter rent berättarmässigt, till exempel genom kontakter med de rika eller de med makt. Sällskapet har beslutat att leva bekvämt för kostnaden av 2 guldmynt per dag. De tycker de förtjänat det efter sitt senaste uppdrag. Grant å andra sidan beslutar att leva en blygsam livsstil och väljer att bo tillsammans med sitt folk som delar hans tro i ett tempel, utan några extra utgifter. Detta är en funktion han kan nyttja på grund av sin karaktärsbakgrund som akolut. Nu när det är avklarat, låt oss shoppa. Innan du köper något vapen eller rustning, var säker på att du är kunnig att bära dem. Din karaktärs kunnighet kan komma ifrån din klass, folkslag eller bakgrund. Om du saknar kunnighet för något som kräver det kommer du drabbas av de konsekvenser som nämns i spelarhandboken. Till exempel, om du bär en rustning som du inte är kunnig att bära kommer du ha nackdel på alla färdighetskontroller, räddningskast eller attacker som baseras på din styrka eller smidighet. Om du inte är kunnig i ett vapen men använder det ändå kommer du inte få lägga till din kunnighetsbonus till attacker med det vapnet. Till exempel, Sirius attackbonus med långsvärd är +5. Det beror på att han är kunnig inom militära vapen. Långsvärd är ett sådant vapen. Attackbonusen baseras på en styrkemodifierare och sen lägger vi till hans kunnighetsbonus. 3 + 2, vilket blir lika med 5. Men kom ihåg, vi lägger inte till kunnighetsbonus till hans skademodifierare. Här används bara hans styrkemodifierare. Utan kunnighetsbonus blir hans attackbonus +3. Det finns 3 huvudkategorier av rustning: lätt, medium och tung. En person utan rustning börjar med 10 poäng i rustningsklass, men den typen av rustning påverkas också av smidighetsmodifieraren, oavsett om din karaktär har bonus eller straffpoäng i smidighetsmodifieraren. Till exempel, om den här personens smidighetsmodifierare är +3 innebär det att rustningsklassen blir 13. Lätt rustning ger dig överlag en bättre rustningsklass. Ett exempel på detta är läderrustning. Då börjar din rustningsklass med 11. Sen lägger du till din smidighetsmodifierare till rustningsklassen. Mediumrustningar fungerar på liknande sätt, men de ger dig i regel en större startsiffra. Dock kan du bara lägga till max 2 bonuspoäng från din smidighetsmodifierare. Tung rustning ger dig däremot ett fast värde till din rustningsklass,
och påverkas inte av din smidighetsmodifierare. Många klasser är dock inte kunniga med dem och du måste ha en viss mängd styrka för att kunna bära denna typ av rustning. Vissa rustningar ger en nackdel vid stealth-kontroller på grund av att de är mindre smidiga. Det finns 2 huvudkategorier av vapen, enkla och militära. De delas i sin tur in i närstrid och distans. Enkla vapen är vapen som inte kräver någon större övning för att använda. De flesta klasserna är kunniga med dem, men inte alla. Militära vapen är vapen gjorda för krig. Oftast är det bara klasser med fokus på strid, med andra ord som övats i dem, som är kunniga med dessa vapen. Men det finns också undantag för detta. Vapen har också olika markerade egenskaper. Till exempel, dolkar har egenskaperna finess, lätt, kasta och räckvidd. Finess innebär att du kan välja att använda din styrka eller smidighet när du attackerar med vapnet. När du väl valt ett alternativ använder du samma modifierare för det vapnet när du attackerar och utdelar skada. Du kan dock fortfarande lägga till din kunnighetsbonus till vapnet om du är kunnig inom det. Lätt betyder att vapnet är lätt att hantera och är lämpligt att slåss med i ett i varje hand. Kasta innebär att du kan kasta dolken och göra en distansattack med den. Vapen med denna egenskap använder samma färdighetsmodifierare som när du gör en närstridsattack med det. Men eftersom dolken har finess-egenskapen kan du även välja att attackera med din smidighet istället. De här 2 siffrorna motsvarar ditt vapens effektiva och maximala räckvidd. Den kortare räckvidden tillåter dig att attackera som vanligt med det. Och den längre räckvidden innebär att det är inom vapnets räckhåll, men du attackerar då med nackdel vid det valet. Det finns fler egenskaper som kan vara unikt för ett visst vapen. Du kan läsa mer om det i spelarhandboken. Äventyrskit är alltid användbara. Enterhake och rep till exempel är ofta bra att ha. Det finns många andra saker som kan hjälpa dig på dina äventyr och även roliga tillbehör som du kan köpa. Till exempel, en påse med kulor i en smal korridor kan få nästan vem som helst att dansa. Redskap som tjuvverktyg, örtknyte och musikinstrument är ofta användbara för att kunna utföra andra saker som du är kunnig inom. Sadlar och fordon kan köpas för att underlätta dina resor och hur mycket du kan ta med dig. Handelsvaror såsom mjöl, salt, mat, dricka, boende och tjänster går också att köpa. Priser för dem står i spelarhandboken. Du kan även sälja utrustning för halva kostnaden, men generellt är vapen och rustningar som bärs av monster och icke-spelbara karaktärer inte möjliga att sälja. Så spendera inte för mycket tid att vittja och plundra dina fiender på allt de har på sig, för du kommer troligen inte kunna sälja det ändå. Nu tycker jag du vet tillräckligt för att påbörja din resa. Det finns en hel del information i spelarhandboken om äventyr och utrustning som inte togs upp i det här klippet, men jag låter dig få upptäcka resten själv. Lycklig resa! Roger över, Roger ut.